Yes. Kursen på runwayen är inte alltid, den är ju avrundad till 10-tal. Ja. Så det kan vara att den är lite... Svänga lite vänt, det kommer in lite mer åt. Ja, precis. Försök line up så tidigt som möjligt. Och så, ja, precis. Vi är ganska högt upp. Så du kan nog glidflyga. Slutbränsle. Ja. Ut med flaps. Ut med gear. Ut med gear. Ja, vi kör på, vi kör på. Försök... ta det. Okay, flappen. Jag tror jag gjorde det. Jag undrar om vi tar oss över byggnaderna. Jag försöker hålla lite högre upp då. Vänta, vi håller koll på hastigheten. Jag håller koll på hastigheten. Ja. Vi flyger, ja, du, vi måste börja dyka, du måste börja dyka. Vi, ja. Vi kommer inte landa på banan. Åt höger så har du... Ja, du får välja höger eller vänster om du hittar något fält. Jag tror höger är bäst. Ja, men gira försiktigt åt höger. Och försöka ja, undvika ja. Alla byggnader bara. Ja, så får jag lira över dem. Ja, fan, ja, vi håller hastigheten i alla fall, så det är bra dykvinkel. Jag kan hålla ja. På den. Vi flyger alltså, jag tänkte här mellan polarna som finns, eller ledningarna som finns, så jag hoppas på att det kan... Precis. Du kan dyka lite mer, och så sen då, så att vi får lite mer hastighet att plana ut med. Ja. Just det, var en byggnad där. Jag tror vi tar oss över den. Flaps är ute. Yes. Hjulen är ute. Okej. Här håller vi tummarna då. Ja. Det är någon träd där, men jag tror det ska vara fine. Ja, vi kommer över byggnaden i alla fall. Ja, 150 knop, det är bra, det är bra. Över, oh. Jag börjar flära lite grann nu. Yes, inte för mycket bara. Nej. 140 knop. Nu kommer vi slå ner snart. Yes, det ser bra ut, det ser bra ut. Mjukt och försiktigt. Yes, så ja. Oh, jag svimmade. Jag bromsar. Det var läskigt. Wow! Det var helt sjukt. Det var så där faktiskt 45 grader. Nice. Ja, det var. High five på den liksom. Ja, verkligen.